Ja, duktigt. Lite uppförsbacke. Ja, det är duktigt. Det är perfekt. Det är fel. Nej. Ja, perfekt. Perfekt. Lägg med henne. Bra. Vänta, perfekt. Lite ben. Jättebra. Lägger du en volt, Linda, skola henne rätta. Bra. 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 Jättebra. Bra. Utnyttja här läget lite. Precis att du... ja. Yttertygel. Lägg gärna en volt och skola henne där. Rätt, så att hon inte korsar. Bra. Känn att du kan länga galoppen lite grann. Rätt. Bara rätta upp axlarna lite. Super. Super. In på volt. Rätta. Bra. Och känn att du lite kan länga henne så hon blir stark där. Bra. Så bara stretar du mot i axlarna lite grann. Bra. Bra. Och utnyttja galoppen så att du länger henne. Oj, jag ska hoppa i gång.